uppe bor Helene Billgren och hon samlar bland annat på Brigitte Bardot. Frågan är vad som får den här storsamlaren att bara måste vilja ha en till. Hej! Välkommen. Tack, tack. Har du samlingen där inne? Ja, jag har lagt fram den här. Här ligger det på bordet. Det här är ju bara dubbletterna, ser du. Så själva samlingen, den har jag här i. Lite mer kategoriserad, eller vad det nu heter. Ja. Ja, så att jag har lite mer koll på vad jag har och inte har. När jag var liten så samlade jag på Brigitte Bardot-bilder. Filmstjärnor var ganska poppis på den tiden. Och jag tyckte Brigitte Bardot var den, hon var den snyggaste av alla filmstjärnorna. Så det blev det att jag samlade på det. Sen som sagt, så vi alla flyttade allting, så kom allting bort. Sen jag tror det var början på 80-talet, då liksom gick jag ju på mycket marknader. Så råkade jag på såna här stora buntar med oj, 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 här är mina gamla Brigitte Bardot. Och det var så jag började samla. Jag har 279 stycken olika, plus alla med dubbletter då förstås. Det finns cirka 300. Och jag tycker det var jättebra att de sa ju cirka. För då kan jag ju fortsätta samla i all evighet. För hade det stått att ja, det finns 300. Om jag har 300 så måste jag ju stanna. Jag letar efter en speciell som jag vet finns. Och det är Brigitte Bardot med bebis. Aha. Och den har inte jag. Jag samlar både på det ena och det andra. Mm. Barnvagnar, klippdockor, lite gamla OS-prylar. Och så de här Brigitte Bardot-grejerna. Och det är en massa snövit. Min drivkraft. Jag tror det nästan alltid handlar om för min barndom och förr i tiden och så, att jag vill liksom, det var så trevligt på den tiden när jag var liten. Mycket barn på gården, brännboll på gården, filtar i gräset med saft och kalanka och det handlar liksom lite om att få någon känsla igen, typ den här känslan av man kommer inte ihåg till exempel någon viss sak och sen ser man den och då får man liksom en skjuts inom sig att det kommer upp så mycket minnen och sånt. Några andra foton som jag har på väggen också, så är de faktiskt mina favoriter nu. Kanske beror på att de är köpta alldeles nyligen. Det är riktiga foton. Original. Ja, det är original alltså. Tagna ur en, jag vet inte om man kallade det video på den tiden, men en liten filmsnutt när hon sjunger. Hon är ingen idol. Det kan jag inte säga. För jag vet ingenting om henne. Du vet när jag började samla på henne. Alltså jag var väldigt liten då. Alltså det här var någonting som alla gjorde. Man samlade på det här. Man visste knappt, Brigitte Bardot, man kunde snabbt uttala det liksom. Brigitte Bardot sa man. Just det. Brigitte Bardot. Samlar du på någonting? Lägg upp din samling på baraentill.se.